Hej alla, just nu håller jag på att tjata sönder bokförlaget att jag ska få signera 5000 böcker till och att de trycks upp direkt så att de finns till försäljning. Och jag hoppas att det här kommer gå vägen nu. För i sådana fall kommer jag säga till er direkt när de finns ute, för att jag har fått typ 1000 personer som har bett om signerade ex. Så vi håller tummarna nu. Jag tror det här kommer gå faktiskt. Jag sa ju att jag skulle lösa det åt er. Nu finns det 5000 till exemplar, men efter dem så är det totalt slut. Då kvittar det vad jag säger och tjatar eller något. De kan inte släppa mer för att de hinner inte trycka sig tid. Jag såg att vissa skrev att det är så här försäljningsknep, att det kommer signera ex hela tiden varje gång de tar slut. Men det kommer tyvärr inte göra det, utan tar de här slut så kommer det inte att finnas några mer signerade ex. Utan det finns inte tid att trycka upp böcker. Man måste trycka boken i pressar också, och det tar tid. Så jag är ledsen, alltså det här är sista chansen och det är på riktigt, och det är ingenting jag säger för att det ska sälja snabbare, utan när det tar slut så gnäll inte på mig sen då, för det kommer inte bara, åh nu är det 5000 nya signerade exemplar. Tyvärr, det kommer inte finnas där. För er som inte hittar vart man köper böckerna, så gå in på min Facebook, så finns det länkar där till den signerade boken och den osignerade, och det här är min Facebook som ni ser att det är rätt. Det hjälper er lite, för att jag blir lite äcklad av boksidan som säljer boken, som ska lura på er någon snabbfrakt här som blir automatiskt ikryssad. Och vad ska man med snabbfrakt till? Den behövs inte överhuvudtaget, för att boken släpps i oktober och ni kommer få den i oktober på släppdagen. Så ni behöver ingen snabbfrakt som kostar extra pengar. Och det gäller både på Bokus och på Alibris. För jag tror att Bokus har ännu värre än någon jävla frakt på 100 spänn om du ska ha snabbfrakt. Inga snabbfrakt där, utan det ska bara kosta er 169 kronor.